Nu ska vi tala om forskningssverige som nu ifrågasätts i sin trovärdighet, och det är efter skandalen med den forskningsfuskande läkaren Paolo Macchiarinis, hans misslyckade transplantationer och förmodade forskningsfusk. Så här har historien utvecklat sig. Kirurgen Paolo Macchiarini värvades till Karolinska institutet. Han blev känd för sina transplantationer av konstgjorda luftstrupar. 6 av hans 8 patienter har avlidit, och när forskningsartiklarna visade en positivare bild av forskningen än sanningen, ja, då anmälde flera läkarkollegor Macchiarini för forskningsfusk till Karolinska institutets ledning. Efter Sveriges Televisions Dokument inifråns avslöjande avslutas Macchiarinis anställning, och KIs rektor Anders Hamsten har avgått. Men diskussionerna om forskningsfusket fortsätter. Välkommen hit, Helene Hellmark Knutsson, du är minister för högre utbildning och forskning. Ja, hur mycket av förtroendet gentemot den svenska forskningsvärlden har naggats i kanten av den här historien? Nej, det finns ju en uppenbar risk att det har naggats i kanten och att det blir hela forskningen som diskuteras. Men det är ju framförallt för Karolinska institutet som vi ser att det är ett problem med förtroendet nu. Men den här naggningen är ganska allvarlig, va? Det är ju viktigt att vi har förtroende för forskning och att forskning existerar och sånt där. Ja, det är oerhört viktigt. Ska vi klara de samhällsutmaningar som vi har så behöver vi mer kunskap, och det är forskningen som är vägen både till ny kunskap och nya upptäckter som kan hitta lösningarna. Så det behövs ett starkt förtroende både hos allmänhet och när det gäller medicinska forskning så är det ju hos patienter också, för att känna sig trygga med att kunna delta i studier. Och om vi då ska fixa till den här naggningen, i vilken mån är det ditt ansvar att göra det och i vilken mån är det institutionernas ansvar? Ja, mitt och regeringens ansvar, det handlar ju om det regelverk vi har men också den tillsyn vi har. Och redan i oktober förra året så tillsatte vi en utredning som handlar om just vem som ska pröva forskningsfusk eller misstanke om forskningsfusk. Idag ligger det ansvaret på universitetet, men utredarna ska pröva om inte det här ska vara en oberoende instans, så att det inte är universiteten själva som utreder misstanke om forskningsfusk. Det andra som jag kommer tillsätta nu, det är ju en utredning som handlar om just det här gränslandet mellan forskning och nya prövande av nya behandlingsmetoder i vården, och som handlar både om forskningsetik men också tillsyn, eftersom det är olika myndigheter som har tillsyn mot forskningen respektive vården. Mm. Ja, det är ju en grannlaga uppgift, den här gränsen mellan hur till exempel kirurger då. Vad går gränsen mellan att man försöker rädda liv i gränslandet och när man måste också hålla sig till rådande regelverk? Hur ser du på det? Ja, och det är därför det är så viktigt att ingen patient ska känna sig osäker på om det här har följt de etiska regelverk och att man har de etikprövningarna om man går med på att pröva en helt ny behandlingsmetod, men också om det är forskning, att man vet att alla steg har gjort. Det finns ju inga genvägar till lyckade resultat, utan det krävs ju hårt arbete och det krävs många försök. Men vi kommer ju även fortsättningsvis behöva göra forskning och utveckla nya metoder i sjukvården, och då måste det finnas ett regelverk som patienter kan känna sig trygga med. Mm. Om man läser Dagens Ledare i Dagens Nyheter, har du hunnit göra det? Ja, faktiskt. Det är en ganska rejäl kritik mot den tonart som forskningsvärlden lever i Sverige idag. Dels så står det så här, en del av förklaringen till att KIs ledning först tillät och sen mörklade misslyckandet med Macchiarinis plaststruva kan tillskrivas dåligt omdöme. Men ett system som starkt präglas av idén om excellens, som är hierarkiskt styrt och där lärosätet uppmuntras att spegla sig i enskilda forskares självglans, gör sig sårbart. Det är som att själva systemet är felaktigt och har brister. Är det din bild också av det? Jag tror att det ligger någonting i det här att det finns verkligen inga genvägar till att lyckas i forskning. Forskning är just mödosamt, hårt arbete. Det är att pröva olika saker, att misslyckas och så pröva igen. Och det handlar verkligen om att det behövs också det här kollegiala bedömandet, det vill säga att det är andra forskare som bedömer de forskares insatser. Men samtidigt så vill ju vi också ha excellenssatsning. Vi vill ju verkligen se till att den forskning som bedrivs i Sverige är på toppen. Sen kan man alltid diskutera hur mycket som politiken ska peka ut det här och hur mycket som ska komma från forskarna själva. Och det är väl här balansgången går. Det är möjligt att det har blivit lite för snävt det politiken har pekat ut, och att vi
nu när vi jobbar med den kommande forskningspolitiska propositionen så behöver vi snarare titta på bredare områden där Sverige kan, ja, där vi har våra styrkeområden men som också adresserar de här samhällsutmaningarna som vi har att möta. Mm. Ja, för att gå vidare på samma tema så Bengt Jardin då som utreder det här forskningsfusket i förstone mot Macchiarin, han talar ju då i allmänna ordalag just om universitet och sjukhus att det finns en slags hederskultur. Att det finns en vana att mörklägga skeenden för skattebetalare och allmänhet. Vad har du för uppfattning om det? Ja, det är ju fruktansvärt om det är så. Det är ju en kultur som man verkligen måste ta tag i både i sjukvården och på universiteten. För att ska vi ha trovärdighet och ska forskningen ha det här förtroendet som man har i Sverige idag så måste man också se till att visselblåsare är någonting bra. Och det är ju någonting som vi också stödjer från regeringen att visselblåsare ska finnas i alla för att just komma åt fel och missgrepp. Och som sagt, det är förtroendet som är det viktigaste här. Men en kultur, det ägs av ledarskapet i en institution eller ett sjukhus och det måste de bära. Finns det några förändringar i finansieringen av forskningen som måste göras för att komma åt de här problemen? Ja, det är ju det vi diskuterar nu inför den kommande forskningspolitiska propositionen. Och det vi säger det är ju att vi måste prioritera basfinansieringen, det vill säga de pengar som går direkt till universitet och högskolor för att ge forskarna långsiktiga villkor och möjlighet att fritt forska. Sen kommer vi också att göra strategiska satsningar, men den förra regeringen satsade i stort sett bara på de här excellenssatsningarna och inte på den här basfinansieringen till forskningen. Mm. Jag önskar lycka till. Mm. Tack så mycket, arbetet. Elin Hellmark Knutsson. Ja.